Det är ett sånt mönster, jag ger den här. Nu gäller det. Så. 8,5 av 10. Och det betyder att vi har en vinnare. Jag visste med det. Här får du så. Jag och Sam tog en liten hopppaus. Normal. Du har bara ett Nintendo Switch. Vad fan? Tänk att man kan ha en sån där. Men nu måste vi inte förvänta.